Ah, look at Taylor. Oj, den är tung alltså. Jag skäms lite. Folk tittar på mig. No shit. Jag har köpt glass med så här, för typ 3 timlön. Morgon hörni. Hoppas allt är jättebra. Med oss är det bra, va? Sitter i solen och steker. Ja. Det är bra. Livet är bra. Och vi är idag på... Vi är på Gotland. Alltså. Vi är på Gotland och vi har spelat in massa videos härifrån. Idag så... Det var riktigt sunkigt väder för typ så här 2 timmar sedan. Sen helt plötsligt blev det jättebra strålande sol. Så att vi bara, okej, det är dåligt väder. Vad ska vi göra? Då kom jag på att det finns ett ställe på Gotland som heter Knipi. Som är... Alltså det är typ en så här... Gröna Lund fast med vatten. Alltså det är verkligen bara så här... Typ närmast jag kan förklara det som. Jag har inte varit där sedan jag var 8 år gammal tror jag. Så att vi ska idag åka dit. Det är ungefär en timmes åktur för oss. Så att vi får hoppas att det här är värt det. Gabby, jag tror vi kan ha fett kul här. Jag tror att det här kan vara riktigt bra för oss. Alltså. Vi kommer att ha mest kul på den parken. 8-åringarna och 10-åringarna som är där seriöst. De kommer vara så här, det här är nice, inte så läskigt. Jag ser jag... det typ att du bara knuffar undan alla unga. Och bara, jag ska åka! Kommer jag sitta liksom. Så att det ska bli skitkul. Vi har packat bilar med lite badkläder. Och så ska vi kolla in det idag. Och vara i Visby sen. Så att det kommer bli en bra dag. En dyr dag också. Det kostar 800 spänn för oss att åka där. Det är mycket pengar alltså. Så att vi får hoppas att det är värt det. Om ni vill. Ni får inte droppa en like på videon. Det uppskattas jättemycket. Sen också. Rädda den i sommaren alltså. Mr. Boostad flaska. Kan sitta och köra hela vägen dit. Sitta så här. Surbrörslock om ni inte ser det alltså. Det är magiskt. Men vi har som sagt en timme. Det ska bli fett kul. Jag är jättetaggad alltså. Jag känner mig så här genuint taggad. Jag tror att det kommer vara en bra... Jag tror att det kommer vara en bra dag alltså. De har också ett sommarland tror jag det. Det finns vattendelen och så finns det vanliga sommardelen. Och sommardelen är... Där finns det typ så här go-kart har jag kollat. Och det finns typ så här bumper boats. Det finns lyckohjul, så där man kan köpa sån här chokladkaka. Jag vill vinna en sån, jag vann aldrig det när jag var liten alltså. Det är en sorg jag har, så att det hade varit härligt att vinna det. Vi ska göra vårt bästa. Vi ska göra vårt bästa. Det ska bli en bra dag alltså. Jag ser ju Gabby, 0-10 på parkeringen då. Vi har hittat en plats längst in, längst bort. Någon liten vrå liksom. Så klämt in oss här. Ändå bra, ändå bra. Alltså tänk ändå typ så här. 15 år sedan jag var här. Vad sjukt ändå. Ja. Jag kommer bara hålla bra minnen från när jag var liten. Det är fortfarande lite. Ja, men när jag var liten så betalade jag inte. Det var också riktigt soft. Ja. Det var drömmen. Gabby. Ja. Jag känner mig så gammal. Mina stadiga 25 år. Alltså jag har aldrig känt mig så gammal i mitt liv. Vad gör vi här? Okej, vad börjar du med då? Jag vet. Gud vad det blåser. Skönt. Faktiskt. Här är guldvassning. Åh, så vi vaskar inte guld eller? Ja, hur gör man det då? Jag vet inte. Vi har fått vår sil. Jag vet inte ens vad vi ska göra. Vi ska vaska guld, kom här. Jo, jag ska trycka den. Jag kommer inte ihåg hur man gör. Jag tror du ska... Jag har gjort det någon gång när jag var liten. Jaha. Men det var ju så här 20 år sedan. Jag tror du ska... Men vi kommer få lite guld på en säng alltså. Vi ska vaska guldet här och sen ska vi byta in det mot en guldpeng alltså. I händerna liksom. Ja, och lägger i där. Och sen ser om man får stora klumpar. Okej, okay, ska bara hälla i massa sand i den alltså. Ja, Hur många klumpar hittade du då? Vad sa jag? Hittade den? Vad ser du det? Där. Den är jätteliten. Tappa inte bort den nu för Guds skull. Visst är det en sån? Ja, det är en guld alltså. Det är en till. Har du fått en till redan? Jag ser att jag kan byta den nu mot en guldmedalj. Men vad är det där liksom bara stenklumpar? Ja, det här är våra... När det var guldbitar alltså. Är det riktigt guld? Ja, spikat är det. Jag lovar det. Spikat? Men då kanske vi ska ta med dem hem istället. Bättre bil. Vi får se vad för guldmynt vi får då. De där var ju superstora. Ja, våra bitar var inte lika stora alltså. Uff. Jag får autograf. Guldpeng. Absolut alltså, vi byter mot guldpengar. Ja. Fan vad nice. Tack så mycket. Ha det så bra alltså. Tja men. Kolla alltså. Åh, det står ju guldpeng på. så att man är säker på att det är en guldpeng. Ja, king. Kolla, det är en oppa. Nice. Alla, ska vi köra i storm eller? Ska vi? Det är destination kriga. Gotland möter typ hajen. Det är någon storm det här. Nu stänger de in här alltså. Aj då. Nu är det dags, Gabby. Vad fan? Oh my god, det där var ju typ nice.
Varför var den typ läskig? Det var skitläskig. Nej men alltså titta hur båten går. Tänk om man hade åkt där på riktigt. Alltså, det här är storm alltså. Det kunde, jag tror det var dåligt. Det här var ju bra. Jag var illa. Jag var också lite illa så jag ska inte ljuga. Jag börjar må illa. Varför snurrar du åt samma håll? Varför snurrar du bara åt ett håll för? Varför var du skitrolig för? Vi har fastnat i en sån här, vad heter det? Virvel i vattnet. Exakt. Det bästa med det är att vi har en sån här traumaupplevelse. Så jag får såhär, så i bakgrunden på högsta. Räcker inte nu va? Oj. Nu är vi tillbaka. Den här var, jag trodde inte att det var så galen. Nej, jag vill inte åka mer såhär. Kommer du köra? Är du redo, Gabby? Det finns det. Okej, okay. Ja men tryck på gröna knappen alltså. Nu händer det. Hoppas vi ses igen. Akta glasögonen. Varför är du så högt upp för? Hejdå! Okej, var det bra eller? Vet du hur rädd jag var att tappa skorna eller? Just det! Hejdå! Försvann! Och så får du trycka ner den så den fastnar. Okej. Okay. Sitter den fast nu, den jag röda? Jag tror jag redan alltså. Då trycker jag. Det känns läskigt där. Varför låter det? Det är högt upp alltså. Jag vet. Oj, man ser Öland därifrån. Det här var nej, kommer jag åka tillbaka där? Det där var väl skojigt. Okej, det var värt det. Den var bra alltså. Visst. Okej, nu har vi hittat ditt favoritställe, Gabby. Hallå. Du har kommit till getgården alltså. Det finns faktiskt jättemånga getter här på Gotland. Där är den som en kille i personalen kom fram om astrevlig. Jag frågade för att det var kul att åka. Han bara, åk inte bläckfiske för du kommer må illa. Alltså, jag förstår vad han menar. Den ser hemskt ut alltså. Fin utsikt men annars så. Okej, jag kör lite romantisk roddbåtstur då. Mm. Jag vill ro. Vill du ro? Mm. Okej. Okay. Kan vi vänta lite på båten? Får nog sitta med raka ben. Alltså, det, ja. Oj, vilka konstiga åror. Hallå, det är inte dags att klaga nu, det är dags att ro. Du måste svänga, jag kommer köra rakt in här. Det är ändå mysigt alltså. Lite romantic. Snackity dansk är det? Snackity dansk? Nej. Icke dansk? Nej. Icke dansk? Nej, det är bra. Ja, det är bara bra alltså. Utan ro. Är det en Youtube-video? Ja, absolut. Ja, vi får väl det? Nej. Jag skojar bara. Det är klart. Har ni det bra eller? Ja. Det var nice alltså. Vad gör du här? Jag vet inte. Jag vet inte ro alltså. Vad gör vi här, Gabby? Jag vet. Ha det bra alltså. Akta så inte krockar. Oj. Jag gillar att vågen fan bara, du är ju svinig. Jag bara, nej, snacken bara dansk. Hallå, kan vi ro bort? Ro bort den här röda båten där borta. Det är någon skitsnabb båt som åker. Det är någon typ såhär kraschlandningsbåt. Ja. Jag ska kolla, jag tror den kommer bakom oss. Vi kommer att höra den. Vi måste åka, jag får se hur det ser ut alltså. Och den kommer. Det ser askul ut. Vi måste ju prova den här, eller? Det är nog lite äldre som åker nu. Ja, alltså. Men om han åker, då kan jag. Jag tror det. Han är typ, han ser ut som att jag är 20 eller något. Han är inte de enda gamlingarna här. Nej, och kolla. Det här ser så roligt ut, alltså. Okej, jag måste typ skicka upp dig på en sån där. Vadå skicka upp mig? Du ska inte åka en sån där. Jag kommer ju sjunka efter att åker där. Nej, jag kommer ju förstöra parken, alltså. Han var ju större än dig. Ramla inte in nu, Gabby, snälla. Ska jag ta din ad, eller? 1, 2, 3. Snyggt. Söta de va? Alltså, jag gillar de där killarna innan på båten. För de ser bara klocka in i oss, de kommer full fart. Och sen bara, they speak Swedish. Så blir helt tyst och sen bara, 22. Sen så. En meter ifrån. De är asgulliga. Vi ska åka och kolla in lite go-kart här, då. De har, jag tror det här är små kartsen, alltså. De ska ha stora karts i den. Jag vet inte, alltså, Gabby, det ser ut att vara typ så här kötid på en timme där borta. Okej, kanske typ en halvtimme ska jag ha tid, men... Alltså, de åker ju verkligen 5 kilometer i timmen. Nej, jag hade promenerat förbi, liksom. Men fattar du hur kul de har just nu, eller? Lewis Hamilton kommer in i fjärde kurvan här, och... Han tar sig igenom det. Alltså, det är nog... De åker en grässlipper, basically. Men det är typ det bästa man har gjort, tror jag. Ja, det är omkörning på G där. De åker... Oh, det kanske sker! Oj, han gjorde det! Wow! Det är här man ska stå typ på en sån här F1-stall. Säg såhär, Ferrari. Det är här de står och letar sina unga förare. Jag fattar att de står här och letar efter nästa Lewis Hamilton liksom. Tack! Ingen fara. Det är så bra. Hur går det?
Jag vet inte vad du har lurat in mig på alltså. Åh, vad är inte på platsen här? Jag tror jag måste stänga den här grinden. Okej. Okay. Det är skitläskigt. Okej, okay. Ja, men... Ja, okej. Klockan har vi redan tagit. Ja, men nej! Åh, oh, jag dör. Var det skojigt? Det är jätteläskigt alltså. Jag tror att jag skulle flyga ur den. Ska du köra nu, grabbar? Ja, jag tänkte det. Den var läskig. Det är värre för att få mer fart man väger med. Det hade varit fem hade man ju liksom lätt lugnt. Vänta. Dra det nu så åker du. Två gånger. Alltså man ser jättelångt. Nej, jag vet inte. Håll i dig för livet bara. Håll i den där. Håll i den. Nej, det gjorde jag inte. Jag hade armarna uppåt ju. Du är helt blöd på ryggen. Jag tror jag är för gammal för sånt här. Nu är det dags att ta fram plånkarna så jag ska försöka vinna på lottojul och sånt. Jag vann aldrig när jag var liten. Jag vann en gång för typ 5 år sedan när jag typ grät av lycka. Så att vi ska vinna där igen. Där. Vi finns 2 jul, antingen så kör vi sån här gott och blandat eller Marabou-julet. Vi börjar med lotter här alltså. Tja. Tänkte köpa lite lotter. Yes. Kan du köra 20 lotter här då? 20 lotter. 20 lotter. Okej. Okay. Välj de bästa nu då. 1, 2, 3, 4. Jag känner för orange. Ja. 5, 6, 7. 15, 16. Nej, ursäkta. Jag bara testar, du vet. Såg att det hade snabba ben så jag vågar inte genomföra planen. Nej. Ja, du tar lotterna men du kan ju inte ta någon gott och blandat. Jaha, det är de som är insumna. Ja. Okej, men då satsar vi på 2, 2, 2 och 9, 9, 9 då. Kan att alla jämna är det? Eller alla som är 3 likadana? 9, 4, 7. Ja, det var ju kört. Första nitlott. Okej, nummer 2 då. Har vi... Har någon vinst? Nej. Vad är det? 2 till? Ah. 6, 6, 2. Nej. Okej, Gabby, testa chokladhjulet nu då. Vi måste vinna mat alltså. 22 är väl... 22 alltså? Spikat eller? Okej, 22 är spikat. Gabby. Ja. Så att antingen mellan 50 och 60. Eller 22 eller 9, 8, 10 eller vad? Sista varvet då. Sista varvet. Kom igen, upp mot 50. Nästan, du hoppas stanna. Kom igen. Lite till. Kom igen, lite till. Kom igen, kom igen, kom igen. Eller? Eller? Nej. Vänta. Vänta. Nej, nej, stopp. Kom igen. Vad stannar på? 61. Har vi... Nej, vi hade upp till... Vi var en ifrån, eller? Ja, vi var en ifrån. Nej, var vi en ifrån? Okej, ska vi köra igår till, eller? Men alltså, kan vi bara förlora? Vi körde igen, alltså. Vi körde alla de här 50-60 igen. Vann vi nu? Ja. Är det sant? Ja. Hej! Är det morgon på alltså? Ja, det har den. Ja, oh, vilken dröm alltså. Oh my. Vi vann! Fan, tack snälla. Ja, jätte, bra. Har detsamma, ta hand om dig. Gabby. Alltså, jag ska aldrig köra något så här jul igen. Alltså, mitt hjärta gör ont. Alltså, det är inte sant. Det var för svettigt det där. Jag har aldrig gått och hållit i en sån här grej alltså. Har du inte? Är det första gången? Jag sa ju att jag skulle bli fitness. Vad hände nu? Vann du chokladen? Okej, ska vi gå och lämna den i bilen eller? Vi kommer ju missa vattenlandet. Ja, vi måste skydda till vattenlandet. Ja. Du sa det, Gabby. Min farmor kommer tycka det är så kul när vi kommer hem med den här som sticker upp i bilen. Vilken stor! Alltså, vilken dröm ändå. Ja. Vi har 2 val. Antingen så bara lägger vi den... Får den plats i bakluckan? Kanske. Den kan få plats alltså. Jag tror... Med lite tur alltså. Tror du inte? Testa. Det kan gå. Hur? Ifall du hoppas. Testa steget. Och du trycker. Nej, det är inte vår kaka. Jag är så glad för det här. Det här min, alltså min 8-åriga Mori som aldrig vann sånt här. Jag fattar är exakt likadan. Jag har aldrig vunnit en sån där. Ingen av oss har vunnit sånt här. Nice, Gabby. Good job. Good job, man. Det där funkar väl. Perfekt. Okej, vi kör på det då. Sen så drar vi och badar. Vi ska byta över till GoPro-kamera också. Så att det blir lite sämre kvalitet. Men vi kommer kunna blub under vatten. Det blir bra. Det blir bra alltså. Jag måste säga. Det här är jätteroligt, Gabby. Det är. Och vi har typ så här gjort den så här tråkiga delen, skulle jag säga. Ja. Alltså vattenlandet är höjdpunkten. Ja. Så att nu börjar det riktigt roligt liksom. Det är skönt, det blåser jättemycket. Jag vet inte om ni hör något, men... Det är väldigt nice när man ska bada liksom. Gabby, vart är vi någonstans alltså? Ja. Vilket ställe!
Där kan vi tävla med så snabbt. Du kommer inte ha chans på mig alltså. Jag kommer vara så. Men du får ta bikini, det är därför. Det är fusk. Ja. Det är första nu alltså. Första åket. Vi ska åka snabb typ badmadrassen ner för ett stup alltså. Kan vi snälla bryt inte lacken nu. Detsamma. Vi får se vem som vinner då. Är det den som är snabbast ner eller jag vet inte, den som... Vi kollar, okej, man... Det är som att om man väger mer så kommer man längst. Kan vi köra så här, vi tävlar den som kommer längst och den som är snabbast. Okay. Det är två stycken kategorier. Ja, exakt. Hallå, vi börjar gå högt upp alltså. Vi har kommit upp långt här då. Vi är fortfarande inte ens uppe. Tänk alla barn som är här. Jag fattar inte hur modiga de är alltså. Hur mycket trappor de springer ut. Ja, det här är ju hälsoworkout alltså. Jag tror inte. Ja, men. Ja, jag kör längst ut alltså, okej. Wow. Ja, låt dem åka först. De är så, det går snabbt alltså, skojar. Det går jättesnabbt. Oh my god. Jag är också rädd. Varför var inte det läskigt när man var liten? Det är skitläskigt när man är stor, men inte när man är liten alltså. Okej. Alltså, jag var ju genuint rädd. Hur gör vi då? Jag vet inte. Nej, det är försprång. Okej, hur ska vi? Är du redo? Ja, jag tror det. Vi kör 3, 2, 1. Nej, det är fast! Wow! Vi kom lika långt. Jag vet inte om jag vann eller ifall jag fiskade. Alltså, jag blundade. Varför var det så snabb? Det där var... Oh my god. Alltså jag vet inte, där uppifrån man åker. Och första rampen ner var snabb, men andra var ju helt sjukt. Och sen så kom vattnet igen. Jag vet, jag blev helt bländad, det är helt blöt. Och samtidigt. Oh! Ja, det går jättelångsamt med mina badbyxor. Det går så långsamt. Kom igen. Okej, nu får jag fart, nu får jag fart. Alltså jag tror Gabby säkert redan nere. Okej, nu fart, nu fart, nu fart. Var du redan nere eller? Jag åkte jättelångsamt! Jag glädjer på rumpan ju! Jag hade ingen fart under badbyxor alltså. Det är sant, det är fusk alltså. Får skaffa bikini till mig till nästa år. Ja, exakt. Det här är min barndom alltså. Vi ska åka Bullet. Den här fanns när jag eller ditt var liksom 8. Oh my god, är du redo eller? Nej, jag tänker inte åka först, du får åka först. Nej, jag åkte först på den där läskiga båten, du får åka först nu. Ja, det är grönt. Gabby, nej, I believe in you. På rygg med fötterna neråt. På rygg? Ja, du kan börja åka nu alltså, den är grön. Nej, men kan du åka? Nej, jag åkte. Oj, kolla, det är destination Gotlandbåt där borta. Vad fint! Creepy och nice alltså. Okej, men om jag åker först här, då får du åka först på den där andra. Nej! Lycka till, Gabby. Men det är jättebra! Alltså... Alltså, det är ett stup. Nej, en gång aldrig mer. Alltså det gjorde så himla ont i ryggen. Aj, aj, aj. Ser ni om Morris åker? Åkte du på rumpan? Jag vet inte, jag tog. Åkte du på rumpan? Jag åkte på ryggen. Alltså det gjorde så... Aj, vad ont det gjorde. Alltså det gjorde så ont. Det gick det okej eller? Nej, det gjorde så ont. Nej. Åh. Sitta på rumpan. Jag vet inte, jag bara åkte alltså. Oj, är det här Gabby? Den ser typ livsfarlig ut. Vad är det för... Okej, ska jag köra då? Ja. Okej, jag tar lätta banan först och så börjar jag med svår sen då. Lätta då? Ja, det finns två stycken att välja på. Jag testar den vanliga. Fötterna neråt. Vi får inte åka två pers. Oj, kolla, det är värsta stoppet där, ser du? Jaha, och sen så åker man ut, okej. Sen så finns det en blå där. Ja, den ser lite farlig ut, alltså den gröna. Den gröna, ja. Den ser läskig ut. Oh my god. Det är det som kommer hända, alltså. Det är skitläskigt, ju. Är det läskigt, eller? Oh my god! Snart kommer du åka iväg. Allt vatten kommer komma, tror jag. Det var sista gången som Gabby där alltså. Okej, okay, inte bra. Åh, vad läskigt där det är. Oh my god. Oh my god, vad läskigt där det är. Okej. Okay. Ah! Ah! Ah!
tänker inte heller. Oh, ska vi göra alltså? Är du säker? Det där ser ju asläskigt ut. Men hon åkte den gula där vi hade på innan. Nu är det dags för en grön och den är, kolla, den är stup rakt ner därifrån ner. Den gula kommer ner därifrån, det är skillnad alltså. Oj! Det ser ut som att man ska flyga ut! Jag vet inte ut vad jag ska flyga ut i banan. Jag kommer åka ut i banan alltså. Jag trodde jag var på väg ut i banan på den gula ju. Jag är skiträtt. Åh nej. Det är din tur nu. Kom igen. Hur ska jag sikta? Benen ut. Oh my god. Kom igen. Hur var det? Jag är helt stöd vid huvudet. Nej. Det vändes ut och in alltså. Gabby, jag springer ner och filmar nerifrån. Här. You can do it, Gabby. Jag älskar det, du är bäst. Det kommer gå jättebra. Skär ner det då. Är du säker? Ja. Jag älskar det, det kommer gå jättebra. Du är bäst. Gabby, du är bäst. Jag lovar. Okej, okay, så går ni och filma. Alltså ni ser. Det är sjukt, det är bara ett stup därifrån ner. Oh my god, jag är rädd. Jag ser det som fötter sticker ut här. Och jag, alltså hon är så rädd för det här. Men det här är också läskigt på det här stället. Så klarar den här, klarar allt alltså. Här kommer hon. Oh my god. Lever du? Oh my god. Jag kan inte gå. Hon är helt bang. Oh my god. Hur känns det? Hur mår du? Okej. Är det okej? Jag tror det. Hur många fingrar håller upp? 5. Ja, det är bara köra alltså. Jag hejar på dig mannen. Ja, det bra. Lycka till. Oh! Oj, han åkte. Vilken raket. Nej, jag ska inte åka. Ska du åka först eller ska du åka först? Okej. Den här ser läskig ut. Alltså, det är värsta, det är skruven heter den här. Ja, det är grönt nu säger den. Jag vet inte om det stämmer. Lycka till, Gabby! Hej då! Hälsa familjen! Ha så kul på restaurangen! Vad har du skrivit? Oh my god, nej! Nej, det lät ju läskigt på slutet! Åh oh, nej! Åh, oh, nu är det grönt. Åh, oh, skit! Åh, oh, tack så mycket! Ha det bra! Heja på mig! Ah! Hallå! Åh, oh, det är varmt! Åh, oh, det går skitsnabbt! Nej! Oh my god! Det blev ju mörkt! Det blev mörkt! Oh my god! Oh, jag känner ett konstigt i huvudet. Åh, oh, Gabby! Vi åkte liksom där uppifrån. Det var ju hemskt när man åkte in i mörkret. Den tog aldrig. Visst gjorde det inte. Den tog aldrig med. Gabby, var det någonstans? Där, tjena. Det är dags för sista åket alltså. Vi har en halvtimme kvar tills de stänger. Så vi kör ett sista åk och sen så ska vi chilla bort i en pool som är så här 25 grader varm. Det blir nice. Nej, men så vi kommer åka ner för hela den där alltså. Det kommer bli sjukt. Alltså, det ser så somrig ut. Det ser ut som du lever life alltså. Jag gör det. Okej, den är bred, men den här är jättelång. Den tar aldrig slut. Okej, då kör vi. Sista åket. Oj, kolla Gotlandsbåten är borta igen då. Alltså det är så häftigt. Tre stycken fartyg. Alltså knipen är så fint alltså. Ah, det jag får hålla i det. Kan jag hålla i mig på det eller? Ja. Jag har kameran annan den. Ska jag trycka fram oss? Jag vet inte. Okej. Okay. Är du redo Gabby? Ta tag! Kom igen! Kom igen! Är du redo? Okej. Okay. Oj, jag är rädd. Oh my god. Åh, det finns ett! Det är skitsnabbt! Okej! Oh my god! Oh my god! Oh my god! Nu är det lite mer romantiska grejer alltså. Känns det bra? Ja, skönt här. Ja. Oh my god. Kom igen Gabby. Let's go. Oh my god. Oh my god. Jag är helt trött.
Jag börjar bli lite hungrig. Ja, vi är klara på knipin för idag. Det var kul. Alltså, sommarlandet var ju... Det är kul när man är liten, så att så här, ifall man är gammal... Nej. Men vattenlandet, det känns som när vi kom dit, alltså vi körde aligt. Det var inte så här, jag kände mig inte gammal där liksom. Jag såg ju en massa så här 40-plussare som bara slängdes ut de där grejerna och skrek liksom. Det var jag och 40-plussare, och det är vi som skrek mest tror jag. Ja, jag tror det. Vi har alla så här macho killar som bara utgår kött. Det var vi som bara aaaah! När vi väl åkte i ruskada. Det var nog mest du. Ja. Ja. Vi ska i alla fall till Visby nu, ner till hamnen. För där borta, oj det måste vara ut där. Där borta ska vi köpa, vi förhoppningsvis har det fortfarande öppet. Det finns ett amerikanskt matställe med så här American Diner Burger. Och så ska vi köpa den största glassen vi hittar i hamnen. Det finns en så här stor strut, 10 kulor glass, den kostar flera hundra. Jag vill ha en sån alltså, jag vill ha den, det hade varit så nice. Gabby, du ser helt knäckt ut alltså. Jag dreglar. Okay. Hur ska jag säga? Slapsig ut. Alltså den ser så himla såsig och moist och... Okay, men den alltså, ser väldigt god ut alltså. Den luktar gott, den ser god ut. Alltså. Grejen är, jag tog en liten burgare. För att jag tänker ju... Det här är 90 gram här alltså. De ser ju typ lika stora. Jag tänker om vi ska orka köra 10 kul och glass, du vet. Okej. Okay. Jag ska låta mig fler saker. Vi har kört typ en promenad nu på 20 minuter bara för att försöka komma igång efter att äta maten. Hur ska vi orka 10 stycken glasskulor? Det är det jag har försökt övertyga. Jag är typ taggad alltså. Jag är redo nu. Jag fastnar inte kan, Gabby. Vi får se om vi får någon glass i kväll alltså. Det är många alla här. Europas största glassbar. Är det så? Jag visste inte det. Ta 6. Gabby, det är så mycket människor här. Hallå, vad tänker du då? Vi ska 10 stycken smaker. Ja. Kör vi 5 var eller? 5 var kör vi. Okej, vi börjar titta här då. Let's go. Alltså jag tror inte jag kommer ta så mycket på choklad på mina 5 kulor alltså. Jag tror det är bättre att ta typ så här sånt som är... Men kola är så här lätt att käka. Melon där uppe. Men jag tycker inte vi ska ta lätt att käka. Vi tar ju goda smaker. Okej, okay, fair enough. Vi behöver köpa något att dricka också, annars kör man aldrig... Eller? Jag vet inte. Det tror jag kommer vara jättesvårt. Jag tror det kommer må så illa alltså. Det tror jag också. Ser den där uppe, Gabby? Skruven. Den ser jätteäcklig ut alltså. Nej, aldrig. Inte slösa alla våra 10 på den. Jag har bestämt att en av smakerna ska bli en kolasmak. Alltså. Jag tror den kommer vara skitäcklig, men vi måste testa. De frågade varandra, vart är mediastruten? Så det finns bara en tydligen, struten. De har gått tillbaka på laget och hämtar nu liksom. Jag vet inte vad vi är jättesyn på här, Gabby. Alltså den är så stor. Fy fan. Vad vi är jättesyn på. Okej, vi börjar med en Coca-Cola då. Ja. Första. Den där killen som hjälper oss, alltså, han är bäst. Han är så glad att han får hjälpa oss. Bara, jag har aldrig gjort en sån här strut. Mega struta liksom. Det är typ 5 pers som håller på att göra den här glassen. Jag vet, alltså här kommer det, Gabby. Oj, där kommer den. Det känns som att det är 5 år gammal på så här barnparty alltså. Oj, den är tung alltså. Jag skäms lite. Orkar du den där? Ja, jag kör en vatten här också. Det lär behövas. Vi har 60, tack. Nice. Första sån här vi gör alltså. Ja. Så sen här, ta bägare ifall... Okej, smart. Schysst. Tack snälla. Tack så mycket. Vad heter du? Pontus. Pontus, skittrevligt. Tack så jättemycket. Ja, schysst. Ta hand om dig. Alltså, jag är som 5 år igen. Alltså jag som hatar uppmärksamhet, du vet. Vi går ut härifrån. Folk tittar på oss. No shit! Vad håller du på? Jag har köpt glass för så här. Det är typ 3 timlöner. Men faktiskt. 230 spänn kostar glassen. Alltså det är inte jätte... Jag vet inte. Vadå? 200, det är inte så farligt. Alltså det är en hel familj som du kan dela på det här. Alltså tänk när man köper... Tänk ifall man är så här 2 barn och 2 föräldrar och köper glass. Då kostar det så här 350 spänn. Här är hela familjen för 230. Alltså det här är deal.
Kolla vad sjukt den är. Stanna. Pontus också. Shoutout till Pontus. Pontus på glassmagasinet i Visby. Han förtjänar löneförhöjning. Alltså. Han var grym. Han var så snäll. Han gjorde typ hela upplevelsen 4 gånger bättre. Alltså. Nu ska vi sitta i hamnen i Visby. Och sitta och käka 10 kulor glass. Med mjukglass, dekoration, strössel. Efter att ha varit på Knipin. Och den där strut. Alltså, vi har varit på Knipin hela dagen. Jag är 25 år gammal, Gabby, du är 20. Men idag, vi är båda 12. Alltså, vi är båda 12. Det driller jättemycket, vi måste skilja oss. Gud vad de spelar, live-musik där borta. Ja, mysigt. Mysigt. Vi sätter oss i vattnet. Ja, kör vattnet. Jag kör första tuggan här, eller vad det kallas. Snyggt. Vilken smak är det? Alla. Det är så mycket smak. Jag vet inte, det är alltså liksom topping. Det är liksom... Det är grädd. Oh my god, det är så mycket grädde på toppen. Coca-Cola-glassen ligger längst ner här nere. Nej! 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 Vad faller det så här? Det blåser så mycket på Gotland. Okej, vi behöver hjälp alltså. Min favoritsmak, för jag får bara välja en smak att äta resten av mitt liv i glass. Pistage. Inget är bättre än pistage. Skippa snacket, vi måste äta. Okej, vi måste äta. Ni får droppa en kommentar vilken favorit. Ni får bara äta resten av mitt liv. Vilken blir det? Alltså, den är... Vi äter popcornsmaken nu. Den är så äcklig. 0 av 10. Den smakar typ inlagd strumpa. Den smakar gammal strumpa gör den, popcornsmaken. Ska jag äta den? Jag kan ta en för lager, Gabby. Jag käkar upp popcornsmaken, okej? Okay? Jag sa det innan dock, jag bara... Vad nice det här är. Så här, vi sitter här, har glassen. Bilen står parkerad där. Det är värsta solnedgången. Livet är bra liksom. Tror vi har käkat upp de 5 första kulorna? Jag tror det. Vi börjar komma till dina smaker. Jag ser min Oreo-smak där. Mangon valde du, Gabby. Mm. Så att jag valde pistage, kokos, Coca-Cola, cotton candy, alltså sockervadd. Mm. Gabby, du valde... Mango. Popcorn-smaken var asvidrig. Men den var äcklig. Alltså. Men annars valde du bara smaker. Alltså. Mango, popcorn... Och, vad var det mer då? Fläderlime. Den var okej okay, alltså. Den hade varit, men jag diggade den. Den var nice. Väldigt speciell. Vi får se ut struten här. Jag har sagt att jag älskar strut. Gabby, du tar alltid bägare. Alltså jag tycker, får man ta bägare, då njuter man inte av livet. Alltså. Man ska ta strut. Det är ju snack om saken. Okay, så att jag är strutman, okej? Okay? Vad heter det? När det är så här ljud. Crispy. Det är ASMR. Det här är... Får jag prova? Very good, very nice. Ja. Det är bra slut alltså. Jag vet inte om ni ser det här. Alltså, jag skäms. Förlåt. Jag är ledsen alltså, men... Alltså, så många blickar du fick när du gick ut med det. Det var lite så här, jag gick där och då bara... Wow, jag hörde, det var någon pensionär som bara, wow. Det var så nice alltså. Det var en massa barn som bara... Åh nej! Med 230 spänn. Om ni är glassmagasinet i Visby, alltså, snacka, fråga efter Pontus och be honom göra mega slut till dig. Alltså. Det är big recommend. Alltså det här är... Alltså det är för mycket livsnjutning. Jag vet inte vart jag ska ta vägen. Alltså dels vilken dag. Men så här, det är typ slutet av vår Gotlandsresa. Vi ska hem om övermorgon eller imorgon eller vad det är. Och bara såhär, det är väldigt bra, ni vet. Alltså jag var en sån som mådde skit när jag var liten och gick inte i skolan och bara hatade livet. Och sen så sitter man här, vi har taktiskt flyttat oss. Sitter och käkar 4 kilo glass kvar kanske. Ser ett kaos ut. Det är såhär värsta, kolla den här himlen på Gotland liksom. Och sen så flyttade vi också fram... Vi ställde bilen lite närmare alltså. Alltså det här, den där synen, ni vet. Det är så bra. Det är rätt mysigt med musiken också. Det är jättemycket. Vi har någon live-musik här i bakgrunden. Nej. Det är bra. Alltså glassen typ blåste på tröjan. Alltså, ja, det finns inget... Alltså jag skäms. Okej, okay? Jag har bara spilt överallt. Men. Jag trodde inte det. Jag trodde aldrig så... Alltså vi har en kula kvar. Vi har typ klarat det. Jag vill nog aldrig igen käka glass i mitt liv. Men vi har typ klarat det alltså. Vi har
Är det kolan som kommer nu va? Ja, det är den sista. Pistagen käkade och nu är det kolan som kommer. Och det är alltså Coca-Cola på glass. Jag vet inte. Det är så himla fin det här ljuset. Så himla fin. Hur smakar den då? Konstigt. Alltså inte äckligt. Jag hade inte köpt den igen. Men typ så här, kul att testa. Det smakar Coca-Cola. Kan jag prova då? Spill inte på byxorna nu. Visst är den? Oj, det är någonting som är konstigt. Det är någonting som är konstigt, för det är så här, Coca-Cola är så artificiell smak. Det är det. Den borde inte vara en glass, men för så naturliga smaker, jättegott i glass. Det här var jättenice. Vi är i slutet. Jag har jättemycket såna här saker jag vill göra i framtiden. Men om ni har några önskemål och sånt när vi speciellt se, droppa en kommentar så ska vi se vad vi kan göra. Tack så jättemycket för att ni kollat. Vilken dag det har varit. Det här har varit 10 av 10. Alltså. Vilken bra dag. Berätta, vad har varit det bästa? Det bästa och sämsta idag? Vattenlandet var lätt det bästa. Sämsta var nog att vi inte hade mer tid på vattenlandet och på parken. Mm. Vi hade behövt typ 3 timmar till, känner jag. Bara såhär dega lite. Det hade varit nice. Men alltså det är så här, det sämsta är att dagen tog slut. Det är typ det sämsta idag. Så att, hörni, tack för att ni kollat. Det har varit fantastiskt. Vi syns och hörs. Glöm inte att droppa en follow. Vi ses alltså. Det är sista av klassen. Vi klarar det.